Vi ska åka nu med Birka Gotland. Från Stockholm till Ystad och Visby via Mariehamn. Vi börjar med att checka in. Du har checkat in och dags att kliva ombord på fartyget. Välkomna ombord på MS Birka Gotland. Befälhavaren med besättning önskar er en trevlig resa med oss på MS Birka Gotland. Vi tackar för er fulla uppmärksamhet och nu ska ni få gå och njuta av kryssningen. Du har stigit ombord och dags att kolla in hytten som är på däck 7. Då kollar vi in hytten. Och vi har en soffa och en säng. Men soffan kan också bli en säng. Och sen finns en spegel, lite sänglampor och hylla. Sen finns också en tv-apparat, skrivbord med pall, eluttag och hytttelefon. Och sen finns 2 garderober. Den första har en galgar, krokar och hatthylla. Den andra har inga galgar, men en liten skohylla. Sen finns också en papperskorg och hårtork. Sen finns också en kapsylöppnare och en termometer om det är för varmt eller för kallt. Och så kollar vi in toaletten. En ganska vanlig hytttoalett. Här finns lite handdukar, spegel och handfat. Toalett och pappersmuggar. Här finns också en dusch med duschdraperi. I sängen så hittar jag handduk, filt, lakan och en kudde. Då har vi kollat in hytten och nu lämnar vi Stockholm och åker till Ystad. Och det är dags för buffé.
Då äter buffé och dags att besöka taxfree. Då har vi varit på taxfree och idag blir det lite pingvingodis med smak av salta pastiller. Ja, det är gott med godis. Och sen lite vatten, kolsyrat vatten med smak av citron. Ja, man måste ju dricka något också. Sen hittade jag tyvärr inget sånt här så jag fick köpa ett skohorn med Birka Gotlands logotyp. Det är bra med skohorn. Men nu ska vi till backstage. För idag ska vi träffa Bob Stevens. Han tänkte hastigt att det var människor som utgjorde innehållet i en avgörande del av hans liv. Han var nu den som arbetade längst som kriminalpolis i Ystad. Ja,
och efter att ha dansat till backstage är det dags att lägga sig och vänta in Ystad och Österlen. Så vi ses igen imorgon till frukosten. Nu är det frukost och nu kommer lotsbåten som ska ta oss till Ystad. Ja, då var vi redo att börja välkomna er ombord hit till Ystad. Samtliga passagerare kommer att landstiga via däck nummer 3 och avstigningen sker via trappor samt panoramahissarna i den förliga delen av fartyget. Ner till däck 3 där landgången är. Våra transferbussar kommer att avgå från kajen nonstop tills vi inte har några fler väntande där och fortsätter sedan hela dagen mellan kajen och Ystad centrum. Och nu ankommer vi till Ystad och jag har bokat en utflyktstur så vi ska ta en tur på Österlen med Peppe Eng.
Så att det är Robban och jag, Peppe, som ska försöka lotsa er rätt. Och som sagt var mycket välkomna. Vi kommer att snacka lite under vägen men inte för mycket. Och igår ska vi inte tala om, så att det var skönt för er om ni slapp det eller över farten i natt. Vilket det verkar som ni har gjort. Men några har suttit fast i hissen, har jag förstått, på båten. Det var också en upplevelse, komma till Österlen och sitta fast i hissen på en vikingfärja. Ja, men det är skönt att ha er med i alla fall, att allt har gått bra. Här är sista nerfarten då till stranden innan man kommer ut till Nybro strand. Och där hälsas vi faktiskt välkomna av en stor skylt. Välkomna till Österlen, står det. Och nu är vi porten till Österlen. Välkomna till Österlen. Ystad Golfklubb till vänster. Ny campingplats till höger. Också mycket väl frekventerad. Och Maria som då är ägaren nu, hon är efter flera generationer, hon kommer att ta hand om er där och berätta lite mer om själva byggnaden. Och Robban, han morsar på alla som vi möter. Det förstår du, Peppe. Jag hälsar på alla för jag är så liten till växten så jag vågar inte bråka med någon. Så är det. Det är så man ska göra. Det ska jag ta till mig. Tack ska du ha för tipset. Ja, men det är bra. På höger sida, jag vet inte, vi kommer nog inte se den, så finns det en fantastisk byggnad, en gammal rotunda som en gång i tiden var ett fantastiskt litet danspalats. Där har du varit, Robban. Jajamensan, jättetrevligt och är fortfarande igång lite grann. Vi börjar med att äta lunch på Örums Nygård. Nöjda och glada? Ja. Mätta belåtna? Ja. Vet ni, jag käkar grisnacke. Ja, men det var jättegott, jag tycker också det. Hörrni, välkomna ombord igen. Nu tar vi full rulle mot Äcklaholm. Upp med pluskorna. Där kan ni käka grejer. Men de här två ställena har ingenting med varandra att göra. Rakt framför er så har ni Borrby kyrka. Och ni tittar här rakt fram och den är uppemot 60 meter hög. Hur vet jag det? Jo, när jag var 15 år så pryade jag på sommaren som plåtslagare. Och då skulle man göra vid Borrby kyrka. Och det var bara en dålig kombination som gjorde att jag inte blev plåtslagare. Jag har nämligen svindel. Och nu åker vi en annan väg för att komma på rätt sida till Äcklaholm, så vi slipper kliva av bussen på fel sida för att det är mycket trafik. Och vi ska inte tala om hur det är på somrarna då när folk vallfärdar till Äcklaholm och ställer bilarna på kors och tvärs, så det är omöjligt, det vet ju du, Robban, att komma fram med både buss och bil om man inte ska stanna till där. Så att det är ett stort problem för de omkringboende där också, att Äcklaholm har blivit så populärt så att det blir för mycket folk. Ska vi säga att vi har 40 minuter på oss där inne, och märker vi att folk tycker att det här nu har vi sett tillräckligt, då ringer vi Robban och så kommer han med bussen och kan vi komma iväg tidigare om vi vill, ut med kustvägen och in till Ystad och kanske hinna titta lite grann på hur det ser ut där också. Så ni ser ju här att det är ganska besvärligt att parkera här. Sen kollar vi in Karl Fredriks Äcklaholm.
Tycker ni det var kul att se? Vad trevligt. Var det större eller var det mindre än vad ni hade räknat med? Större? Ja. Vad bra, då är alla nöjda och glada. Då tar vi och sätter fart. Det är en av Skånes första motorvägar. Så nu blir det 110 längst ner till kusten. Håll i. Som påtalade här förut för oss. Idag är det fint, imorgon är det fint, sen ska det bli skitväder. Så ni har tur. Hoppas ni får det bra i Visby också. Då är vi snart ute på stora vägen igen. Som vi åkte förut. Och då har vi Kabusa till höger och Vingården upp till höger. Stockholmsgården till höger. Här säljer man potäter och morötter och allt möjligt. Det är sån självplock. Man går in och plockar vad man ska ha, så betalar man i någon låda som ligger där inne. En liten gir till höger och då kommer vi upp på gågatan i Ystad. Och där får man inte köra. Men vi är ju många som delar på böterna, eller hur? Så nu kommer vi alltså upp på Stortorget som det heter. Och trot eller ej, men här hade vi 1994 någonting som heter Stadskampen på TV4. Jag kan fortfarande inte förstå hur vi fick till ett spelfält av detta torg som lutar. Hela hamnen ska ju bli en hamnstad så småningom. Alltså man ska ju bebygga, man ska ju bort med de här cisternerna som ni ser här, de fula. Och nu kommer vi till Sveriges äldsta stadshotell, Continental. Men det här är alltså småbåtshamnen och ibland går vi ner och spelar boll här. Och då kan det hända att det kommer ett par eller några par upp från en segelbåt. De kan vara från Tyskland, Danmark eller vad det är och vill vara med och spela. Då kör vi landskamp. Hur länge ska ni vara i Visby? Över dag. Jaha, ungefär som idag alltså? Ja. Och hoppas att hissarna funkar nu då för er som ska använda dem. Så ni slipper åka upp och ner. Ja, bra, ni har i alla fall fått se lite av Ystad också. Det tycker vi var kul att kunna visa upp för att det tillhör på något sätt. Tycker jag när man är... Ja, det är Robbans förslag och att han vågade ta den där risken. Alltså det, med livet som insats höll jag på att säga. Men det var kul att se Robban. Det är lika bra jag provar på det för jag övningskör nämligen. Och det var jättekul att ha er med och jag hoppas att ni har haft lite behållning då utav den här trippen. Och nu lämnar vi Ystad och åker till Visby. Och är dags för buffé. Baserad på Kurt Wallander. Nu har jag ätit Wallanderbuffén och nu fortsätter kvällen i backstage. Gotland är perfekt om du vill kombinera vandring med sol och bad. Ön ligger högt uppe på listan med Sveriges solsäkraste platser. Ja, och efter dansat i backstage är det dags att lägga sig. Då ses igen, då har jag ätit frukost och vi kommer till Visby. Men nu säger jag godnatt. God morgon! Jag har ätit frukost och nu väntar vi in Visby. Visby
om cirka 35 minuter. Så snart vi är redo att släppa av er så kommer samtliga passagerare att landstiga via landgången på bakåt sida på däck nummer 5 i lobbyn. Därifrån kommer en lång skyway att ta er ut i terminalen som tillhör destination Gotland. Och när kommer vi till Visby och jag har idag bokat utflyktstur till Fårö. Bro kyrka som ligger alldeles utanför Visby. Och sen kommer vi att köra upp till Fårö där vi kommer att titta på lite råkar. Och vi kommer att titta på Fårö kyrka också, Ingmar Bergmans grav. Vi kommer att äta mat på Fårögården. Och sen kommer vi att åka tillbaka till Visby. De som bodde i Visby, det var ju borgare då. Det var folk från olika länder. Många tyskar var det. Genom Hansa var ju från början ett tyskt handelsförbund. Och innan vi kommer till Fårö kollar vi in Brors kyrka. Norra Gotland som vi ska till skilja sig en hel del från södra Gotland. Norra Gotland är kärvare, lägre skogar med sten som ligger bar i dagen. Vi är strax framme vid färjeläget. Då ska vi se när vi kommer med färjan här. Ja hörni, då kör vi på och färden över tar ungefär 10 minuter. Och vi ska börja med att åka till Fårö kyrka. Vänster sida så ser vi ett litet hus med agtak. Och det kommer ni att se många här på Fårö. Ni kommer att se hus med agtak. Och ni kommer att se steintonar som det heter på gotländska. Och här kan vi göra 3 saker. Vi kan titta på kyrkan och vi kan titta på Bergmans grav och vi kan besöka toaletten. Nu ska vi träffa på Ingmar Bergman på Fårö kyrka. Här nu på höger sida så ser vi Fårö museum och också Bergman Center. Det är inhyst i Fårö gamla skola. Och här ligger då Fårö bygdegård på vänster sida. Det var den som Bergman var med och betalade då när Fåröborna saknade pengar. Man hade svårt att få ekonomin att gå ihop när de skulle renovera bygdegården. Och då frågade Bergman hur mycket fattas det. Och så sköt han till pengar. Han hade ett sätt att lansera sig själv som en lite otrevlig person. Mycket av det där var väldigt beräknande. Nu ska jag gå in och kolla om vi kan komma in, om det är ledigt för oss att komma in och sätta oss eller hur de tänker. Och nu ska vi få lax
på fårgården. Till Langhammars råkområde och se på de berömda råkarna. Alltså Gotland, det låg vid ekvatorn för 400 miljoner år sedan. Och då var Gotland ett rev egentligen. Ett rev som bildades utav smådjur och också kalkstenslager. Vi ser lite små växter. Den enda växt som lever här, den är inte i blom nu, men du ser små plantor som står halvvissna här och där. Sen kollar vi in raukarna i Langhammar. Vi kommer att köra en liten annan väg tillbaka. Vi kommer att köra längs med kusten. Och då kommer ni att kunna se råkar. Hela den här, alltså där vi har varit nu, det är den nog nästan så långt norrut på Gotland man kommer. Det började ju med Olof Palme på 60-talet. Men Olof Palme, han hyrde ett hus här. Han hade ingen telefon. Så hans hyresvärd, frun i huset, hon fick ständigt springa med bud ut i skogen till den här enkla sommarhuset fanns och sa att det var telefon till herr Palme och det kan komma. Hon hade som jobb att ro folk över, alltså det var innan det fanns färjeförbindelser. Så då rodde hon folk över i 50 år. Så kunde förutsättningarna vara på den tiden. Vi tackar alla med en trevlig tur. Tack ska ni ha. Tack ska ni ha. Det var trevligt. Och efter utflykten till Fårö är jag tillbaka på Birka Gotland och ska nu åka till Stockholm via Mariehamn. Och är dags för en gotländsk buffé.
Och efter det till den gotländska buffén fortsätter kvällen i backstage. Och efter dansa i backstage är det dags att lägga sig igen. Då ses igen, då är det morgon och vi kommer till Mariehamn. Men nu säger jag godnatt. God morgon! Vi ankommer nu till Mariehamn. Vi ska kliva på, vi ska kliva av. Men jag stannar kvar och åker till Stockholm. Och nu lämnar vi Mariehamn och åker till Stockholm. Och är dags för brunch. På brunchen får du varmrätt och efterrätt till bordet. Jag beställde rökt lax och poserat ägg. Och till efterrätt blev det våffla. Nu är det till brunch och nu ska vi se ett badmix att göra på fartyget. Nu under sommaren är det sommarlovskul på konferensen. Med massor av godis och glassen ut i hand. Vi träffar nya vänner, vi knyter massa band. För här får vi leka och busa dagen lång. Havet så vackert och doften utan tång. På Birka, Gotland, med vinden i vårt hår. Ser fiskar som simmar. Vill du vinna pengar till taxfree? Besök Skärgårdskasinot. Vi vill vänligen observera att alla spelmaskiner ombord har en åldersgräns på 18 år. Det innebär att du som är under 18 år inte får spela på maskinerna ens i samverkan eller med tillstånd av en vuxen. Åldersgränsen är satt för våra ungas säkerhet. Tack! Vill du ta ett fint glas? Då besöker du Seglarbaren.
Vill du fika finns det lobby. Av tur kommer Carl Fredrik hit. Glöm inte njut av solen på soldäck och på terrassen. Bästa passagerare, MS Birka Gotland anländer till Stockholm om cirka 15 minuter. Landstigningen kommer att ske via däck 5 vid lobbyn på babord sida i förliga delen av fartyget. Vi hoppas att ni har haft en trevlig kryssning och hälsar er hjärtligt välkomna åter. Och när han kommer till Stockholm och är dags att kliva av.
Och jag hoppas att du gillade kryssningen i Birka Gotland. Ge filmen tummen upp och prenumerera om ni inte gör det. Klicka klockan. Gillar du den här filmen så är också nog med Silja Symphony till Ystad. Det här är Alexander Williamson på YouTube.